Imperialistintressernas advokatbyrå. Sullivan Cromwell. Den är vida känd. Rent utav ökänd. Svenska köttbullar. De är också vida kända. Det är på juldagen. Det är den 25 december 2020. Och vet ni vad? Nu är det dags för ett fredagsmys så här på juldagen. Ja, det var väl en konstig öppning. Det är en öppning som många kommer att förstå allt mer av. De närmsta dygn som nu kommer. Så är det också. Precis som vi har sagt. En del kanske till och med lär sig vad en dörrhandbåt är för något. Vem vet. Vi har delat det här många gånger och vi har sagt att det skulle komma och nu kommer det. Så är det. Och som sagt och som alltid, ni är bäst. Ni är värda allt beröm som någonsin kan ge er och ni gör en fantastisk insats med ert stödjande av den här verksamheten. Det är så roligt att se när ni kommer så att säga enas i problemformuleringen. Då finns det liksom inget kvar att diskutera om och det är ju själva anledningen till att man inte vill att vi ska hålla på med den här verksamheten. Det är just det som händer nu. Det ni känner när ni håller på att diskutera i trådar, till exempel på min Facebook-sida. Det blir ju en rätt så trevlig konsensus och det är fantastiskt att se när ni delar mer av olika information till varandra i det. Och det är inte längre det här, titta det visste jag redan och så vidare. Nej, utan nu förs det här framåt på ett helt annat sätt. Det är otroligt bra och det är otroligt nödvändigt. Och som sagt, tack för att ni ber era vänner och bekanta prenumerera och... Eller på YouTube-kanalen. Tack för att ni stöder oss på Swish och Patreon med bidrag och gåvor. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Vi har som sagt skrivit om alla de här sakerna som händer nu många, många, många gånger. Och ja, det är bara att ta upp det ord ni vill veta någonting om och lägga det i sökrutan så får ni ett antal sidor med artiklar nästan på alla ämnen i det här. Det är en lång tid här. Och som sagt, god jul till er alla från oss och vi måste väl börja någonstans. Det är ett otroligt glatt gäng. Det är trygga människor nu. Ni börjar bli, det märks, ni blir lugnare när ni förstår hur det här kommer att spela ut sig. Och det finns alltså en hel del att säga i de här frågorna. Det kan man ju inte sticka under stol med. Och det kokar ihop alltihopa så här när det är Brexit och dessutom den här utvecklingen gällande valet i USA. Det är så att Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna. Och vad som har hänt nu sista dygnen sen vi gjorde onsdagsmyset, eller julaftons, dagen innan i alla fall, dagen innan julafton och onsdags, det är en hel rad med saker och vi ska så att säga resonera lite kring de här sakerna. En sån här lite, ja, en stilla juldagsandakt helt enkelt. Och naturligtvis den här... säkerhetsdirektören på Dominion, de här röstmaskinerna, han sätter då tänderna i ett bra, på ett bra sätt tycker han själv då, eller så tycker han inte det, men han gör ju ändå alltså. Han stämmer alltså ja Trump och konservativa medier för det här snacket om valfusk hit och dit, och det är ju kanske det mest imbecilla någon kan ta sig för att göra. Det innebär ju då att svaranden i det här som blir ett förtalsmål då kommer att ha rätt
eller hur ska jag säga, skyldighet att styrka sin sak i domstol. Och det innebär att då krävs det ju en utredning, så att säga. Nu är väl den färdig ganska, eller ja, det är i vart fall till rätt så stora delar, men det är liksom inget genidrag att göra, så det är väl det dummaste någon kan göra, och det har man ju sagt tidigare också, liksom att man bara skulle älska att bli stämd, eftersom då kan man ju, då har man ju faktiskt en skyldighet att bevisa att det har förekommit valfusk genom Dominion-maskinerna. Och nu gör den här säkerhetschefen något så fullkomligt urbota huvudlöst så det saknar historiskt motstycke. Och ja, tack för det. Och vi ska nog inte se det som allt för utpräglad slump ändå. Han har säkert fått ett erbjudande i en eller annan form. För annars hade han inte varit så in i helvete korkat. Det är helt säkert. Och det här är ju en trevlig högtid, och det är mycket som kommer att hända nu de här dygnen, det har vi sagt. Och minsann att ja, det kommer en massa saker. De har haft möte i Vita huset, och det har nog läckt från det här mötet, och därför så går andra som har varit med på det här mötet ut då och berättar om hur jävla eländigt det är med advokatyren i USA. Och det har vi ju hört sedan tidigare när Donald Trump har sagt då att det finns ingen advokat som står emot pengar och berömmelse. Och det är väl inte omedelbart för alla då att dra slutsatserna, men vad är det för jävla gökar som ska vara, så att säga, rättsvårdande i samhället då? Det är ju naturligt, det blir liksom korrumperade löss om det är så. Ja, och så är det ju faktiskt, det är ju ingenting att snacka om, och det har ju vi sagt hela tiden då, att det här kommer alltså bli någon form av, till slut då, som kommer bli en flykt då undan det här verklighetens ljus då. Det kommer ju då ledas av, ja, bankirmaffian och då i vårt fall då investorgänget då, med sin kontroll över telekominfrastruktur och kraftförsörjning och så vidare, så banker i ryggen för det där som de kontrollerar själva, och så läkemedelsindustrier och allt annat de kontrollerar, medier och så vidare och så vidare. Och det kommer ju i sin tur innebära att de kommer ju följas av några stycken då, och så kommer ju vara de här systemupprätthållande politikerna i svenska riksdagen till exempel. De kommer ju inte, alltså inom en snar framtid så kommer inte någon vara ett dugg intresserad av att vara kvar i det här. Deras enda chans att vara kvar en minut längre, det är att få till någon form av nedlåsning, så stilla läget. Och det kommer inte hända. Och sen har vi då de här människorna inom rättssystemet, där man då i USA kan konstatera att då de här bänkarna i olika domstolar, alltså det vill säga de som sitter och dömer, ja, de är ju då ja, av tvivelaktigt moraliskt märke, om man uttrycker sig lite hovsamt och violblygt, säger vi så här på juldagen. Det är ganska viktigt att hålla på formerna även för vår del. Ja, och vi vill ju inte vara oartiga. Inte alltid i alla fall. Och det är väl lite ganska tråkigt kan man väl säga då, att om det är så där dåligt i USA, undra vad det är på det ställe där Axel Oxenstiernas förvaltning, alltså säga, sjösattes. Det kan ju inte USA, det kom ju liksom lite senare, det var väl snudd på 200 år i alla fall, en, vi säger så här, 100 år då, bryga efter där. Det är ju lite speciellt kan man tycka. Och vi vet ju vad det är, Stockholms byråkrati. Och det har ju till och med varit uppe i tidningarna att det här Axel Oxenstiernas arv då, det måste vi nog faktiskt ta och överväga och göra oss av med. Och det måste vi göra naturligtvis. Och vi måste göra oss av med oerhörda, så att säga, mycket, eller oerhörda delar av den institutionaliserade korruptionen i Sverige. Och det är vad som finns som myndigheter. Det är korrumperat skit. Det är vad det är. Fisken ruttnar från huvudet. De här har tillsatts med ett korruptivt syfte då.
Och sen har de verkat därefter. Och nu har korruptionen spritt sig så långt ner så det uppdagas det hela tiden, vad de än gör. Och vad det gäller då utrikesdepartementet så är det ju liksom rena cirkusen. Och så vidare och sida och kickback. Så det är bara så, helt enkelt. Och det här har vi ju gått igenom massa gånger. Och många förstår det här nu. Och det sprider sig med en riktigt stor hastighet. Och många börjar förstå det här med vilken roll som telekominfrastrukturen tydligen spelar, eftersom ett litet telefonbolag helt plötsligt visar sig då kontrollera hela BBCs verksamhet och så vidare. Och det här Red Bee-företaget, och det finns ju naturligtvis flera sådana här inte så små företag, globala historier, som kontrolleras också av Ericsson, som också är beroende av den här telekominfrastrukturen som Ericsson tillhandahåller. Det var säkert inte så från början att de var med då, men efter en liten stund så har de mätits in och sen sitter de fast och sen är det de som bestämmer. Så fungerar det, och så har det fungerat hela tiden. Och i USA så tycker Donald Trump att det behövs nog en special counsel, alltså en särskild utredare. Och en sån kommer väl möjligen att tillsättas då. Men det går ju faktiskt att göra så att de redan befintliga spelarna i det här får utökade resurser. Och det kan man säga att om Donald Trump har haft koll på röstlängderna sen före 2016, långt före, då ligger det med i den strategiska planeringen. Och jag brukar ju tjata om det här med, när det kommer till strategisk planering, att man håller sig med något som heter en bedömande mall då, liksom i militära sammanhang heter det så också. Så alla de här människorna har så att säga gått någon form av skola i det här, och det är liksom samma systematik då man gör en bedömning vad som är farligast på kort och lång sikt. Och sen den här långa sikten, då måste man ju så att säga värdera in då ett antal möjliga options på andra utvecklingar som man så att säga kan bli tvingad att beakta då. Och så måste man väga ihop det här då. Och det här är någonting som, det är liksom fundamenta i de här sammanhangen. Och det är inte så att Donald Trump har gett sig in i det här utan att ha den kompetensen och den förmågan själv också med sig i bagaget. Så är det inte. Utan det har han absolut haft. Och det i sin tur innebär ju att det finns ju en vittgående planering. Och den här målningen på Donald Trump då när han passerar den här floden i Delaware i en Durham-båt, den har ju faktiskt varit uppe väldigt länge. Och det här sker alltså, det är George Washington på originalmålningen alltså i det fallet. Och det är vad det är, kort sagt. Det här är inga nyheter. Och att nu det här mötet har läckt då och så vidare, och det är rådgivande advokater som har läckt. Nu är det inte så att advokatyrket framgent kommer betraktas med någon större glans. Det kan vi vara helt säkra på. Man kan till och med vara så säker på det så att det senaste utspelet från advokatsamfundet, det är ingenting som befolkningen gillar. Och har man opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Har man den emot sig, då kan man inte göra någonting. Det ska man ha klart för sig. Och det är väldigt mycket som ställs på sin spets nu. Och det kommer att komma väldigt mycket mer dramatik på kort tid här nu. Och det finns liksom ingen möjlighet för någonting annat heller. Det finns bara de här dagarna som är fram till då när Joe Biden ska sväras in. Och som sagt, man har
ja, inte, man har väl inte så att säga helt slagit bort det, det ska jag inte, det tror jag inte på i alla fall. Men i alla fall så har man ju uttryckt klart att man är inte benägen att göra någonting annat än att ta det här via domstolar och sen i samband med det då se till att de här jävla domstolarna faktiskt gör det de ska. Det ska inte vara en fråga om det, som i det svenska rätts, om det svenska rättssystemet. Sådana jävla kalankafasoner fungerar inte. Det fungerar i Sverige, eller har fungerat i Sverige under alldeles för lång tid, men det är slut med det nu. Var så säker. Att Stefan Löfven står och till och med står och säger att han har förtroende för det svenska rättssystemet som har gjort det här förleden. Ja, men okej då. Ja, svetslusen alltså. Han är vad han är alltså. Eller man kanske ska kalla för svettlusen istället. Vad vet jag, det kanske är bättre. Det är mera klädsamt på honom i alla fall. Passar bättre på något vis. Och han är som sagt inget dumhuvud. Långt, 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 långt därifrån. Han spelar teater. Han vet precis vad han säger. Investor skickar inte någon till Sydafrika för att sälja den dyraste produkten de har inom hela koncernen, JAS-planen. Det måste folk förstå. Folk måste förstå att de är inte smartare än statsministern nu. Det är bara så. Han är där av en anledning. Och han har lyckats köra runt med den här befolkningen hur länge som helst. Och att de andra inte har lyckats. Om man är så korkad, varför de inte lyckas manövrera ut den? Hur kommer det sig? Självbildsrevisionen kommer nu också för befolkningen. Det är helt säkert. Och Trump, han börjar benåda. Han benådar Paul Manafort, Roger Stone och Jared Kushners far, Charles Kushner. Och det är ju inte mycket att be för. Det är, handlar om Russiagate i vissa delar och sen handlar om frågan om staten Israel i det här. Och som sagt, den nuvarande konstruktionen med Israel kommer inte att leva särskilt länge till. Och samtidigt är det väldigt opraktiskt att flytta människor som redan bor där. Det blir ett jävla krångel. Och det mest rimliga är alltså att regionen som sådan ska ha demokratiska i sin verkliga mening alltså förhållanden. Och det ska bygga på en upplyst och medveten befolkning. Det som borde gälla för självklart i alla länder. Men som den djupa staten har manipulerat i all oändlighet under ja, alla olika former som går att göra. Det är precis som röstfusket i USA. Man har fuskat på alla sätt som bara går. Och som sagt, återigen, vi kommer tillbaka till det. Första exekutivorden skrevs i maj 2017 och då hade han klart för sig vad röstlängderna hade för betydelse. Det är helt garanterat. Så det kan ni vara lugna för. Man behöver inte vara så orolig. Det här kan inte gå på så många andra sätt. Det finns alternativet är att det blir ett kaos utan dess like och inte ens demokrater. Klart det finns några demokrater som kommer hellre föredra det, för det ligger något annat i vågskålen för dem. Men de är inte de många. Det är de inte, de är de få. Men det gäller att få de demokrater som faktiskt vill väl men har hamnat lite snett på bollen. Det gäller att få dem med sig. Det handlar om opinionen. Det är vad det här handlar om. Och när olika forskare går ut och säger då i England då att det är väldigt dumt det här med att dra ner forskningsstöden. Boris Johnson har förhandlat fram Brexit nu. Det kommer vara alldeles särskilt svårt för vissa marknadssegment eller vissa sektioner av ekonomin. Man kan säga att det kommer att drabba den djupa staten i Sverige. Det är alldeles säkert. Och som Margot sa, vi förlåter er aldrig. Hon sa det av en anledning, helt enkelt. Och
det är ju ganska så anmärkningsvärt kan man tycka då när forskare i medicin ger sig ut i diskussioner om ekonomi. Då känns det ju inte som att allmännyttan ligger så att säga varmast om hjärtat. Och ja, vi har vår kära Tengil. Han har ju som bekant varit ute och tåg som ni vet. Problemet med det var ju att han blev filmad och blev ljudinspelad också av någon som inte vet vem det är. Och det var lite dumt, kanske. Men vi kommer tillbaka till det faktiskt. Det är också så att den här historien med SolarWinds och hackningen, den är ju faktiskt ingen liten historia. Det är en stor historia, en jättehistoria. Och vi kan väl säga så här att vi har gått igenom det här massa gånger, men jag vet inte om folk kanske tycker att det är för svårt ändå. Alltså, det är möjligt att det är lite krångligt. Sådär. Och vi försökte vara lite roligare då, sådär, att det var så mycket nallar i diskussionen hela tiden nu. Alltså. Och då menar vi inte bara kontantnall, utan det var det mera andra nallar då. Och då tyckte vi det fanns en ironi då att man har det här Panda Electronics med djupa staten då, eller med djupa staten i Kina. Och det är ju kanske inte så där jättebra. Och det är ju lite där halvtråkigt då när Russiagate-historien blir avslöjad. Eftersom den var till för att dölja att Hillary Clinton hade privata mailservrar från början. Ja. Och sen visar det sig då att det här sitter ihop alltihopa. Precis som det vore ett litet kluster. Det är liksom återigen de där bilderna man kan ta och stoppa in på en karta så här. Titta, den där igen. Och den där igen. Det är Sjökvistmössan. Och återigen. Och det här var ju lite ganska, eller det var inte lite ganska, utan det var jättedåligt därför att Obama-administrationens inblandning i den här Uranium One-affären som fanns på, eller finns på Clintons server, eller i hennes mail då. Den är ju som den är, och där sitter Biden kopplad också, så sitter Obama kopplad där också. Sen är de här dessutom kopplade till Benghazi-historien, och de förhören hölls också av då Trey Gowdy en gång i tiden. Så när folk håller på och frågar nu, vad är Joe Biden? Då kan man säga så här, har ni huvudet under armen? Måste man ställa frågan. Och det blir inte frågan. Frågan är vad Trey Gowdy gör. Han är ju ändå den som är mest insatt i de här frågorna. Han ledde ju utskottsförhören i det här, i kongressen. Och han är den som kan det här bäst, garanterat. Och det ska väl inte, det kan bli möjligen, och kan man ju säga så här att om man ska spekulera lite i det här, så hade, om jag hade varit Donald Trump i det här läget, så hade jag ju inte tvekat en sekund om jag nu skulle utse en sån här special counsel. Då hade jag inte valt madame som alla vill ha då till det här. Det hade jag inte gjort. Nej, då hade jag valt Trey Gowdy som är mest insatt i de här frågorna. Det skulle jag ha gjort. Och det är nog svårt att tro att inte en enda strateg har tänkt i de banorna. Han är ingen dålig åklagare alltså. Det ska man ha. Sidney Powell må ju vara det ena och det andra, men det är ändå liksom, ja, man vet att han kommer inte släppa någon. Och i det här läget så skulle en speciell åklagare, särskild åklagare alltså som Trey Gowdy, om man blir utsedd i det, kunna sy ihop det här på kort tid. Det måste någonstans också vara så att det är kunskapsunderlag man har med sig, och det kan inte möjligtvis finnas någon jurist i USA eller den amerikanska statsförvaltningen eller någon annanstans som har en bättre koll på vad som har förevarit och som faktiskt har hållit sig strikt inom ramen för vad man bör göra och inte göra faktiskt. Och
det här med, ja, Obama-administrationens ledande inblandning i Uranium One-affären, den är inte särskilt bra då. Och den kopplingen, det exponerar ju familjen Bidens kopplingar till House of Sweden då, till exempel. Och ja, det är ju ett fint namn i de här sammanhangen i köttbulletider. Och den här CEFC, numera nedlagda kinesiska energikonglomeratet. Ja, de hade en verkställande ordförande och medlemsförbund. Ja, har band till Kinas PLA, alltså Folkets befrielsearmé då. Och man kan väl säga så här, att om det är uppenbart eller så här obestridligt att de här kopplingarna föreligger och de här händelseförloppen har ägt rum. Och man kan väl säga så här, det är ju naturligtvis otur för den djupa staten, men det råkar ju faktiskt vara på så vis, enligt uppgift i vart fall, att den här advokaten som håller på och strider för Bill Gates i olika sammanhang, han företräder även Smartmatic och Dominion. Det kanske inte är sådär skitbra kanske i alla lägen. Det är nog inte ingen större risk att alla på planeten har missat den detaljen, om det visar sig stämma, och det får man väl lägga till i det här läget, för nu är det läge för vilseledningsinformation också. Det ska man ha klart för sig. Och någon sa väl att, ja, någon, det är många som har sagt det i och för sig, men nu måste vi liksom arrestera folk i vilseblod. Jo, men de här arresteringarna kommer som sagt bara att skapa kontraproduktiva effekter, så det blir ingenting med det. Det är bara så. Och om man inte vill liksom fatta då att de här hackergrupperna, de ryska hackergrupperna, Fancy Bear och Cozy Bear, och så har vi en panda då, ja, det blev det mycket nallar, och så är det kontantnallar då också. Det är riktiga björntjänster alltihop för samhället. Allt ihop. Och det är väl ganska symptomatiskt kan vi tycka just nu. Och man har då utsett då den här ställelsen då till justitieminister Jeffrey Rosen. Och han kommer naturligtvis spela en roll även i frågan om Israel. Det handlar om att få med sig de delar av, så att säga, de människor som kallar sig för judar då i det här, och nu måste de stå upp för lag och ordning. Det är vad det här handlar om. Och det är alldeles säkert att alla människor som kallar sig för judar, de är inte dåliga människor, det är helt säkert. Det är precis som med alla andra typer av indelningar. Det finns en massa olika sorters människor. Det är helt säkert. Sen att det här har använts och utnyttjas av den djupa staten som en slags osynlighetsmantel mot angrepp, det är en annan sak. Men man ska ha glasklart för sig att om man tittar på den djupa staten, så har jag haft en förkärlek genom tiderna att offra sådana här spelkulisser. Det kan vara värt att tänka på i det här. Faktiskt. Och det är alltså inte lömska kasarer, det är inte frimicklare, det är inte judemaffian, det är inte sionister på det sättet. Sionismen är ett verktyg, det är också skapat av samma gamla kolonialväldesintressen. Och i det fallet kan vi säga så här, att det är uppenbart, om man kopplar in det här till Sullivan Cromwell, om ni tittar på den föreläsning vi hade om hur det här har byggts upp i botten, det finns ju liksom inget annat. Det är inte ens nära. Det är Norge genom Noratom som ser till att Israel blir en kärnvapenmakt. Trygve Lie är norrman, är FNs första generalsekreterare, och så vidare. Vem som fixade i ordning, så att säga, kärnforskning, norska kärnforskningen.
Vi kan säga att Norsk Hydro fanns redan i landet, om vi säger som så. Och det behöver vi inte lägga så mycket tid på att reda ut längre. Det har de flesta förstått, faktiskt. Och som sagt, Israelfrågan är på väg att komma upp i ljuset av verkligheten med stora steg faktiskt till och med. Och ja, röstlängdsrevision då, alltså. Det är givet att kontrollen över röstlängderna är central. Så man inte kan förändra förutsättningen för rösten, så att säga, eller röstningen. Och stoppa i röster eller ta bort röster. Så är det. Det är ganska mycket som händer i Kina naturligtvis samtidigt. Och då säger man från kinesisk sida att USA, det är hackningen och ja, det är hackningen och stöldernas imperium då. Och naturligtvis är det ju så att telekominfrastrukturen används för spioneri eller spionage. Och det har naturligtvis gjorts på alla håll. Det bara går att spionera för egen nytta skull. Och sen är det länderna som sådana som får betala för det. Det är hela businessen i det här. Och nu har man byggt en ny kabel över Stilla havet. Och ja, då anklagar då olika organ för den djupa staten då, eller NATO eller vad det nu, om nu väljer EU eller vem, ja, samma i alla fall. Samma intressen. Anklagar då kineserna för att använda det här på ett felaktigt sätt, och det är naturligtvis det omvända som gäller i det här. Och det måste man liksom förstå, att Five Eyes och det här, det är vad det är. Och om man tittar neråt i det här med prism och sådana här saker, det har vi gjort 10 miljoner gånger då, det här med GCHQ och så vidare och X-Keyscore och så vidare, och det har vi skrivit om det här med Swedish Kings of Cyberwar. Ja, jag vet inte hur många gånger vi har nämnt det, men fler än vad någon kommer ihåg i vart fall, helt garanterat. Och det är väl av den anledningen då att det här är helt centralt och det kommer fram nu. Helt bara så. Och det får vi vara glada för. Det kommer som sagt att bli rätt rörigt då när man konstaterar att ja, det här sitter ju ihop, va? Över landsgränser. Den här företeelsen, den djupa staten, är en global hegemoni. Och sen har den exploaterat alla länder, alltså inklusive Sverige. Det är den svenska befolkningen som betalar samtidigt också för det här. Och ja, en del blir rikare helt enkelt. Allt färre är de som blir allt rikare, och det blir på allt fler människors bekostnad. Och de här som är, om man nu ska säga att de är rikare, men de får en allt större makt i vårt fall, de har ju så att säga inga ambitioner att ge sig, eller har inte haft några ambitioner att ge sig. Sen är det väl kanske inte helt hugget i sten att de så att säga har någon stor handlingsfrihet kvar överhuvudtaget. För det handlar ju som sagt i grund och botten om att få opinionen med sig. Det här är ju liksom en, så har vi skrivit någon sån här färgglad då, så att säga, det här är historiens största folkbildningskampanj. Den är på global skala. Och det är därför vi säger alltså det återkommande lösningen på det här, det är upplysning. Det går inte att komma med en teknisk lösning när ingen förstår vad det är för problem. Och även om de förstår problemen, så måste de förstå en massa implikationer av det här också, problemet. Det är mycket att förstå, det går inte så. För det, i grund och botten handlar det ju någonstans om att det här hade aldrig kunnat inträffa om befolkningen hade förstått tillräckligt mycket. Eller en tillräcklig del av befolkningen hade förstått tillräckligt mycket. Och det är den punkten vi måste nå, alltså den kritiska massa av förståelse, allmän förståelse. Allmänt medvetet medvetande helt enkelt, det är vad vi måste åstadkomma. Och många tycker att det är ju tråkigt då, och vill ha en lösning som gör att de kan bete sig exakt som de har gjort hela tiden tidigare. Vilket har lett oss hit där vi är idag. Och för samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas, det är bara så. Men som sagt, det tar sig, och ni gör en enorm insats, och den politiska adeln i riksdagen är på väg ut.
trovärdigheten är vad den är. Och alla de här helt huvudlösa utspelen vi har sett på senare tid är ju faktiskt tecken på en ökande medvetenhet om att så är fallet. Det går heller inte att diskutera om. Det finns liksom inga, eller också är de då världens mest korkade opinionsbildningsstrateger. Det kan vara det ena eller det andra. Faktiskt, inte på så många andra saker. Det är, ja, när Navalny håller på, han, ja, antingen har Sverige då världens vassaste globalister och industrialister, eller så har vi de mest imbecilla helt enkelt. Och när Navalny beter sig som han gör, och han liknar mest Ronny och Ragge numera, då kan man väl säga så här, samarbetet, vi vet ju redan det här samarbetet med Carl Bildt och det här, de här grejerna som har förevarit, det finns ju på film. Så det är liksom inte jättemycket, och Carl Bildts kopplingar till NATO, men han sitter ju faktiskt i Atlantrådet också. Ja, och så vidare. Han sitter i ett gäng olika styrelser med precis fel människor i förhållande till vad han rimligtvis borde göra. Och så vidare, att han har varit utrikesminister till exempel. Och så, ja. Det där kan inte vara så svårt att räkna ut nu för någon egentligen som vill. Men som sagt, ni är de ledare som andra människor ska följa. Kommer följa också. Det är bara så. Det börjar någonstans som en tanke hos någon. Och sen sprider det. Det blir som ett fiskstim helt enkelt, som jag brukar säga. Och det är viktigt att komma ihåg. Ledning till vidare ledning och upplysning. Det är vad det är. Vi, ja, ser väl då vad händer. Ja, det är ju lite tråkigt med Alibaba där, stor firma verkar det vara ju. Men vice verkställaren som heter Börje Ekholm, tillika investorgubbe, skulle man väl kunna säga lite lätt sådär. Den här Jack Ma som sitter där, han sitter ju även ihop med Jacob Wallenberg i de här skolorna i Kina. Och de här sitter ihop med Neil Chen på en massa olika sätt med TikTok. Och sen har vi då de här olika energibolagen och som sitter ihop med Bidens och så vidare. Och som sitter ihop med Rosatom. Och allt det här gick att läsa och lista sig till ur Clintons e-mail som inte under några omständigheter fick bli kända, utan därför måste så att säga Russiagate köras helt enkelt. Och det här måste dras ut över tiden, så lång tid att det här valet måste passera och en ny president komma in och sopa bort den här skiten. Men det är naturligtvis som vi har sagt, om Donald Trump bara har fattat så mycket, och jag kan garantera han fattar så mycket mer än vad folk förstår, och om han bara förstod det här lilla med betydelsen av röstlängderna och sa det till en enda strateg som hade IQ högre än rumstemperaturen, ja, då faller det som en gammal gärdsgård helt enkelt. Det är bara så. Det är bara frågan om att göra prövningar i en bedömande mall. Vad är farligast på kort och lång sikt? Vilka effekter vill vi uppnå i den här, det här sekventiella skedet? Parallellt i förhållande till den här utvecklingen som vi naturligtvis måste styra i önskad riktning. Genom att göra det ena eller det andra. Och så vidare. Det är så. Och när Kina då sjösätter en monopolutredning mot Alibaba, då är det tecken på att någon i Kina tycker att det här är någonting dåligt. Och om man tror att Xi Jinping, om man fortfarande tror att Xi Jinping gjorde sig till överbefälhavare eller chef för PLA då, och chef för kinesiska polisen,
för att det skulle gynna den djupa staten. Ja, då får man tänka en gång till igen. Tänk om, tänk rätt. Det är helt enkelt inte så. Och om det här skulle vara möjligt att genomföra, överhuvudtaget skuggan av en chans, ja, då krävs det faktiskt att man vet vad man ska hålla på med. Det är bara så. Och det är nog inte så många som inte har varit inuti det och sett det från insidan på ett eller annat sätt som kan hantera det. Så är det också. Och Kina är inte det landet där det har förekommit exakt minst inslag av den djupa staten. Det är helt säkert. Helt säkert. Det är julsäkert, skulle jag ju kunna säga. Till Vasili till exempel, för då blir han glad. Ja. Och det är trevligt när folk är glada till jul. Och naturligtvis så kör BBC upp då. De ska ha Deep Fake Queen to deliver Channel 4 Christmas message. Och ja, det är ju lite roligt uttryckt med en deepfake drottning. Om man kan mygla runt det, så kanske man eventuellt kan ha myglat runt någonting annat också. Och, men för att vara lite sådär torr och tråkig, och nu är ju inte liksom sådär sarkasmer och torra skämt och sådär, det är ju inte någon så att säga paradgren för den svenska befolkningen, men det måste fan bli det alltså, för det här duger inte helt enkelt. Svensk humor nu, den är ju liksom nere på den nivån som, ja, det är ju slapstick alltså. Det är ju liksom inte särskilt subtilt, det är inte mycket nyanser, det är inte förfinat helt enkelt. Men, det kommer. Och som sagt, det här med drottningen och det här talet då med en stand-in eller en dataanimation då, det är ju vad det är naturligtvis. Men man kan ju tänka sig så här, om man tittar på det gamla vanliga Red Bee Media då, så innehåller ju det liksom, ja, den, och det sitter ju ihop med det här trasiga radioteleskopet då, som pajade naturligtvis, och det är för att det ska dölja någonting där, så att det är alldeles säkert så. Och vi får väl se vad det är för någonting, om de lyckas få fram någonting, men samtidigt ska man ju inte underskatta, om man nu har haft kontroll på så att säga röstlängden, då har man ju så att säga vetat vilket, hur det här spelet måste gå. De visste att de måste stjäla det här valet för att det inte skulle exponera hela skiten med Obama-administrationen, och att Obama och Joe Biden gör som de gör nu. Det är svårt att se att de inte spelar boll utifrån att de har fått ett erbjudande de inte kan motstå, helt enkelt. Det är faktiskt så. Och det gäller väl även Kamala Harris, så vitt jag kan utröna det här. Men det är som sagt, osvuret är bäst. Det måste någonstans också hållas på en nivå där man så att säga för opinionen i trygg hand, safe haven då, i det här. Det är viktigt alltså. Det här historien med att kontrollera alltså telekominfrastrukturen och precis alla tv-kanaler och så här, det är ju naturligtvis ingenting som är känt här hemma i Sverige, och vi har ju liksom inte en aning om hur många dotterbolag som finns registrerade på Ericsson. Det är ju inte som, och är det kanalhöar inblandat så blir det inte bättre. Och man skulle väl nästan kunna tänka sig då att eftersom Ericsson trots allt åker fast för mutverksamhet och sånt här i tid och otid, alltså återkommande då, och dessutom just nu av någon anledning står under kontroll av amerikanska justitiedepartementet, ja, men då kan man väl säga så här, då ligger det nog i farans riktning att det har förekommit lite mer moraliskt tvivelaktig verksamhet. Lite i alla fall kan vi nog utgå ifrån. Och ja, att SCB blir inblandat i ännu mer saker, det gör naturligtvis ingenting bättre. Det kan vi väl säga. Och vi kan ju titta till exempel på Hutchinson Holdings. Och går man tillbaka till historien så kan man ju faktiskt, får man in familjen Delano där. Det är Franklin Delano Roosevelt då. Och det är ju narkotikahandel. Hutchinson är i grunden ett narkotikahandelsföretag med Kina. Och ja, det här Hutchinson då samäger saker med tre till exempel, och ja, och så vidare. Men egentligen så äger man, kontrollerar man Hutchinson bakifrån genom telekominfrastruktur och de här vanliga grejerna. Och ja,
Det är mobiloperatören 3 till exempel. Det är sånt bolag som ägs av det här gänget. Och det måste ju finnas lite art of glowhacking i det här. Alltså konsten med bulvaner. Det är ju det. Och det gör det naturligtvis. Det är mycket hela tiden. Och det här kommer upp. Men det är som sagt, det är svenska köttbullar. I grund och botten. Och man ska väl inte förvåna här. Och det lider om mamma Skan kommer in på scenen i något sammanhang. Och det visar sig att köttbullarna är... Ja, ni förstår. Det, ja, ironin alltså. Mm. Det här kommer inte ta slut på jättelång tid i det här landet. Det finns inte så mycket att säga. Det är en hel del att ta tag i. Och vi kan säga att Ryssland har i alla fall undvikit den ekonomiska kontraktionen. Och det trots coronaviruset eller covid-19. Och det kan ju vara lite skönt för många. Och vi har väl tyckt att ja, den här Charles Kushner skulle kanske då vara en bra gubbe också. Som sagt, vi Julian Assange, svårt att säga, men förr eller senare blir det kongress och senat för honom. Och han får säga vad han vet. Helt säkert. Seth Rich också. En sån grej som måste redas ut. Vad det här var för någonting. Och ja, den här Charles Kushner, det skriker man i högan sky om. Och han har ju faktiskt suttit av det här också. Det är konstigt. Det här är ju liksom en ren ryktesförbättring bara. Ja. Ja, det gäller att stå upp för lag och rätt nu. Han har ju faktiskt gjort det. Mm. Vad kan det ha syfte på för någonting då? Ja, det var ju det där igen nu. Israel. Så var det ju. Och utan att vidare veta det så gissar jag att han är ortodox jude då, eller djupt religiöst troende då. Vilket ju inte på något vis tycks ha förhindrat att han har betett sig bedrägligt. Kanske också ska tilläggas i den delen. Så att det är liksom ingen helgonförklaring på det viset. Men det kan finnas principiella skäl till att göra som Donald Trump gör nu. Och det finns definitivt opinionsbildningsmässiga skäl till det i vad som nu kommer. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Det är lite tråkigt när man konstaterar då att när Department of Justice och justitiedepartementet tar kontroll över Ericsson, då bryter coronan ut, va? Så är det ju. Men det var ju inte så att de inte visste det här med coronan att det skulle komma. Det måste de också ha vetat. Så när man använt coronan på olika sätt. Och man har spelat, låtit den här Fauci-gubben spela med. Och man har låtit, så att säga, ja, man ska ju inte störa den fienden som förgör sig själv. Så är det också. Det har man förstått. Helt jättesäkert. Så. Och det kommer naturligtvis att utvisa sig här vad det lider. Den här ja, gamla så att säga underrättelsechefen som var ambassadör i Tyskland. Han Richard Grenell, han är en otrolig vän till den, ja, ska vi säga, judiska communityn då, eller så att säga, den grupperingen. Och det är ju naturligtvis så att det är ju egentligen ingen som, man får ju tänka så här, liksom, bara för en människa säger att nu är jag homosexuell och då ska man förakta den här människan. Alltså vad människor gör i sovrummet, det är ju faktiskt deras egen ensak. Det har fan ingen med att göra liksom, så länge det inte innebär tvång för någon annan. Nej, men så då. Och folk är ju faktiskt fria att tro på vilka jävla tomtar och troll som helst. Och sen, alltså beter de sig schysst i övrigt. Och nej, men då är det väl fine med det. Hur kan jag ens komma på idén att inte är det? Det är ju helt omöjligt. Och det är ju så att säga, det där är det säkraste sättet. Uttrycket på det viset, det är det säkraste sättet att det kommer en massa sådana här epitetskort flygande genom luften och klistrar sig på. Titta, där har vi en sån där, va? Ja, eller hur?
Så är det ju. Jag är ju ofta då nazist och såna här grejer då. Och jag måste nog tillstå att jag är ju en av dem i det här landet som har klätt av nazismen för vad den egentligen är i det här. Med Himmler och hans muter från olika banker. Kontrollen över telekombolag, förhandlingar med Wallenberg via den här Hewitt och så vidare. Vi har ja, Kurt Julin Danfelt och vi har Helmut Ternberg och allt det här, hur det så att säga sitter ihop i de här sammanhangen. Och någonstans så blir det ju lite tokigt då för de här människorna som hävdar att ja, men nu är du liksom en sån där, när det kommer i så tydligt ljus att, men vänta här nu, han sa ju just det här liksom. Han sa just att ja, men de är finansierade av det här gänget. Det är ju samma jävla kolonialväldesgäng som sitter, eller så att säga, som då senare satt som ägare för Sullivan, den här berömda Sullivan Cromwell. Och som försvarade Wallenberg i Washingtonförhandlingarna. I till exempel Boschaffären i det här då. Och den här Boschaffären var en del av amerikanska IQ-farmen, så det är ju liksom ingen diskussion. I dagens ljus kan man ju säga så här att de argument som familjen Wallenberg anförde då, där. Jag menar, de säger ju själva i de här förhören att men, det är våra aktier det här, vi äger det här. Ja, men då så. Det gjorde de i och för sig, för det gick väl dubbelt det här då. Också dessutom. Men i alla fall deras anförda argument som finns då så här, i olika dokument. Ja, men de gör ju gällande att de håller på med det här. Jag menar, det är väl ingen som kan diskutera om ja, herr Schiff finansierade den ryska revolutionen, var med och finansierade den ryska revolutionen till exempel. Men det är ju samma gäng det här, hela tiden. Det är precis samma systematik som vi beskrev det som på den här föreläsningen, hur den här djupa staten uppstod så att säga i sin moderna form baserad på telekominfrastruktur. Och det här är inte mycket att be för. Och där har man då använt då Israel som så att säga, ett strategiskt lås mot naturresursflöden upp på den eurasiska landsträckningen från Afrika. Det är inte så annat. Och det är naturligtvis bra då om man tar människor som faktiskt ja, så att säga, den här indelningen tycker är bra. De har ingen anledning, för han håller inte på och ja, han har inte hunnit få några sådana etiketter på sig hit och dit. Och han har inte betett sig så heller då. Men det är ju faktiskt en rätt så bra grej. Då får man det här med sig. Det är som jag säger att det handlar ju om att få med sig, i det fallet handlar det om att få med sig de som kallar sig för judar då, i det här. Och jag har ju sagt då lite så där internt att det är ju lite, ja, det är ju lite paradoxalt eller ironiskt att jag vet ju vilka det blir som ska sitta och försvara de som kallar sig för judar i det här. Jag menar, ariseringsprocessen var ju planerad. Det var ju stöld av enskild egendom. Framför allt av människor som hade egendom att stjäla. Om man säger som så. Mm. Och för att de här människorna inte skulle kunna hävda någon återvinning ifall det gick snett med kriget och sådana här vidare, då gick det som det gick helt enkelt. Ja. Och det därför fanns det så att säga tandguld i Riksbankens valv. Som kom via Boliden. Mm. Och på den vägen är det. Man har inte generat sig från Investors sida att slänga människor under bussen. Och de i den kretsen som så att säga kallar sig för den ena eller andra tillhörigheten. De har nog lider ungefär av samma sjuka skulle man kunna säga. Precis som familjen Warburg. Och en rad andra. Det är ingen skillnad. Det är egennytta. Det är inte religion alltså. Och, men det är ju tacksamt för naturligtvis den djupa staten att vi fastnar i religionsdiskussionerna. Det är ju jättebra tycker de. Jag tycker inte det är fullt lika lyckat. Som sagt, den sämsta dagen i ja, husses liv, yrkesliv, det var ju när det var Brexit och nu är det färdighaft. Nu är det Brexit helt enkelt. Och Donald Trump, han tycker att det är ingen konspirationsteori med att det är valfusk
och röstfusk. Det är ett faktum. Och han brukar ju akta sig för att säga annat än vad som kommer att visa sig vara sant. Det har han ju gjort i en konstform. Vi har själva en del av den läggningen skulle vi väl kunna säga. Och vi har väl faktiskt hållit samma riktning på det hela tiden också. Och vi har ju faktiskt den förmånen att vi kan ju så att säga leda det längre än vad som är möjligt för amerikanerna. Nu börjar de prata om svenska köttbullar och ja, passera floder i svenska områden och sådana här saker. Och ja, det är tydligt så det räcker i alla fall, det är helt säkert faktiskt. Och det är naturligtvis en massa olika sensationella uppgifter och det finns tydligen ett domstolsutslag att 200 000 röster är inte lagliga i, ja, vad ska man säga, i Wisconsin, ja. Och ja, vi får ju se vad det blir av den delen. De här är ju, som sagt, det är många olika jurister inblandade i de här sakerna och det är nog rätt många av de här juristerna som är rätt så stressade nu överlag, alltså. Så. Och de förstår ju naturligtvis att det här kommer inte bli så bra. Det finns faktiskt ingen möjlighet noga räknat. Och det är ju, ja, tråkig historia för den djupa staten. Vi ska inte vara så ledsna, vi försöker trösta oss själva faktiskt. Och ja, det är opinionsbildningssyfte bakom de här benådningarna. Han har inte gjort bråkdel eller ja, han har gjort 76 eller 73 eller vad det var. Och det finns någon som har gjort fler, om uttrycker sig lite blygt, violblygt nästan. Och ja, vi får väl hoppas att när den här Israelvänlige Jeffrey Rosen ska för, vi hoppas att han föregår med gott exempel helt enkelt. Det blir fint och bra om det blev så nu. Det skulle verka ganska lugnande i det här faktiskt. Och han har då fått ett mandat nu för att så att säga använda hemligstämplad information till grund för åtal. Och då utifrån det kan vi ju säga då att de här släppta filerna från WikiLeaks och de inspelningar som finns och de vittnesmål som finns gällande Obama-administrationen och så vidare, de kommer ju naturligtvis få en massa konsekvenser med sig i det här. Och det här är ju inga nyheter, det här är ju gammalt. Och för att återigen koppla ihop det här då kan vi säga så här att ja, Trey Gowdy har sett mycket hemliga handlingar och han har ju aktat sig noga för att läcka och greja av sig. Och skälet till det, det är ju att inte kunna bli utsatt för kritik i vad som kommer. Så är det ju också. Det innebär också någonstans att han förstår att det här ska komma och användas. Jag menar, slänga ur sig de där grejerna så där apropå ingenting. Och sen så att säga förstöra hela det rättsliga värdet i informationen. Det är så att säga inte god strategi helt enkelt. Och det begriper Trey Gowdy alldeles säkert, och det begriper en massa människor. Man skulle väl kunna nästan tänka sig att det är så givet att det borde vara Trey Gowdy att det skulle kunna bli någon annan då. Och sen är han rådgivare eller sådär för att inte det här ska bli någon form av möjlig kritik överhuvudtaget alltså. Men som sagt, jag tror att när den här Patrick Byrne har varit på möte i Vita huset och ja, den här Dave Janda som är med i den här intervjun då, de pratar om svenska köttbullar och Sullivan Cromwell. Ja, och det är svenska köttbullar nämns två gånger alltså. Och det är Sullivan Cromwell ifrån den byrån där bröderna Dahl kommer från, John Foster och Allen Dahl.
Då är det som det är helt enkelt. Och det kommer ingen kunna göra någonting åt. Det här kommer att upptagas. Alldeles, alldeles säkert. Och som sagt, Hillary Clinton och hennes e-mails, det sitter stenhårt ihop med Uranium One. Och det sitter stenhårt ihop med Joe Biden och hans affärer med Kina. Mm. Och det sitter ihop med Dominion och röstfusket. Det är bara så. Och det här gäller nu att klarlägga så att fler förstår att det här sitter ihop och bildar ett slags mönster av enheter som faktiskt verkar i samma riktning. Och även om de säger att det är en riktning som är för allmännas bästa, så är det helt uppenbart att så inte fallet. De deltagande parterna och bakomliggande parterna, det är liksom inga, det är inte den breda befolkningens representant. Alltså det här är inte det. I Kina är någon utsatt för en monopolutredning alltså. Mm-hmm. Ja. Man kan ju säga, så hur kommer det sen att det finns en sån jävla drös med kinesiska miljardärer i den här hårda kommunistiska diktaturen? Hur kommer det sig? Ja, man säger ju att det beror ju på att ledningen i partiet är så korrumperat och det finns ingen som försöker... Ja, men nu då? Nu har de ju tagit bort en massa såna oligarker. Det har ju försvunnit ett skock liksom. Ja, och nu är det till och med öppna utredningar mot dem. Vem är det som gör det där? Är det avundsjukan då bara? De tänker ta hans tillgångar. Är det så vi ska uppfatta det? Den djupa staten finns inte i Kina alls. Men om vi säger så här då. De här västerländska människorna som sitter med i de här universitetsstyrelserna i Kina. Och som sitter med i de här bolagen. Ingår de också i den här hårda kommunistiska diktaturen? Eller, hur är det ens möjligt att de sitter där? Beror det på att den djupa staten finns i Kina, eller vad beror det på? Det är konstigt i så fall. Och det är ju bortom löjeväckande helt enkelt. Det är ju bara skit helt enkelt. Så det är klart att ja, det blir vad det blir alltså. Och det kan inte bli på något annat sätt. Det kan ju folk hålla på och sprattla i skallen en stund till. Det kommer inte att hjälpa faktiskt. Vi konstaterar ju att när Lin Wood, han blev glad för att han blev stämd då i de här sammanhangen. Och ja, vi ska väl inte säga att det betalar väl det för då, men nej, det ska vi inte säga. Men ja, vi hoppas att det har gått rätt till i alla fall. Men hur som helst så är det ju rätt ändå, även om det är, ja, så ja, han kan ju fått ett erbjudande, den här stackars. Ja, Dominion-gubben helt enkelt. Det är väl inte mer än så. Och ja, Gateway Pundit tyckte att, eller rättare sagt, det var Lin Wood också som tyckte då att han har sjösatt den här båten då som han ska åka över den här floden i Delaware nu då med. Och det ska han göra i natt mellan juldagen och annandagen alltså. Den 25-26 sa vi, och det råkar vara i natt då. Och för det gjorde då George Washington. Och det kan man väl säga är lite... Ja, man kan ju säga så här också. Varför hålla på att tramsa med den där skiten? Det är så löjliga grejer ju. Ja, men faktiskt är det så här också. Att ibland är det bra att visa att man har viss bildning. Det är därför jag håller på att fuska med de här böckerna hela tiden bakom. Du ser att Bibeln står där bak nu. Men jag har lagt upp någonting annat ovanför huvudet här då. Ja, och då kommer några att notera vad det är då, så här. Och ja, det är så att säga temat för tiden som går på de här böckerna hela tiden nu. Och det var ju mycket där, började med det här religiösa med Giuliani och allting, så då har vi studerat lite, eller, ja, jag har studerat lite bibeltexter så här också då. I det här, det har jag gjort förut också, så det är inte det. Men det är mycket bra om man kan läsa den här boken faktiskt och förstå vad den är skriven med för syfte. Den har ju så att reviderat sig, men jag tog förra gången så. Hur som helst, det är ett medel för makt, och, men därmed inte sagt att det finns en bra andel med, så att säga,
förhållningsregler som är tillämpningsbara eller borde tillämpas i större utsträckning. Helt säkert. Och som sagt, en dörrhandbåt är vad det är, och det finns ju då lustigt nog en särskild åklagare som heter John Durham som håller på med utredningar som ingen egentligen vet var de har tagit vägen. Det enda som har sagts det är att de växer. Och det kan man ju fatta. Alltså ingen som följer den här kanalen, och ni, absolut inte ni då alltså, utan, men inte ens de som hatar det vi håller på med mest alltså. Inte ens de kan ju liksom, alltså om nu han har tillsatt för att utreda någonting och så börjar han rota i det här och ser att det sitter ihop, då kan ju inte ens de vara förvånade över att det växer. Men det är som vi säger då, vi räknar upp det här i Kina, delar av den kinesiska djupa staten och så vidare. Men det är som sagt att den kinesiska djupa staten, det är inget opinionsbildningsklimat för den i USA ännu. Det finns då en liten snäv publik på planeten som utifrån att de faktiskt förstår var kärnan i den djupa staten befinner sig och reagerar på ett uttryck från Peking så här att, som låter så här att den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. De tar fasta på det lite grann. Det är ni alltså. Och då är det lättare att förstå att möjligheten att lägga sig i Kinas inre angelägenheter på ett sätt som den kinesiska statsledningen kallar för brutalt. Det förutsätter nog på något sätt en viss fördjupning i kontaktnätet i Kina än att bara skicka varor och fakturor till varandra. Eller mellan varandra. Helt enkelt. Om man sedan tittar då var de sitter i de här olika råd för universitet och så vidare, handelshögskolor och så vidare, samma gamla som överallt annars. Och vän av ordning undrar ju då samtidigt som svenska medier skriker om att den hårda kommunistiska diktaturen. Och då sitter våra egna globalister med där. Och inte exakt i någon jävla ringa omfattning alltså, utan högst upp. Och det är bara hyggelskäl allting. Fast vi vet att den svenska ambassadören från Kina, eller den kinesiska ambassadören från Kina alltså, han var den som ordnade så att AXE-växlarna kom in i Kina. Och han var en gång i tiden mentor åt Xi Jinping. Mm. Hur många sätt kan det här egentligen sitta ihop på i grunden? Ja. Det är ju så att man betraktar omvärlden utifrån sig själv, och är man girig är det lätt att tro att Xi Jinping måste nog göra det här för att gynna sig själv. Han har väl inte så mycket makt och sådär, han får inte vara en peka på ändå, liksom. Han vill ha några spänn extra liksom. Ja, men så kan det ju vara, man vet ju inte helt enkelt. När det gäller när den här situationen i Iran så är det ju precis som jag sagt, det har varit ett jävla kalanka-spel sedan 1953 och Mossadegh där. Och det här om oljan då sa man också. Det var ju en del av saken i alla fall, och sen varade det där fram till då, eller då, när shahen kom då, och sen så kom då mullorna igen då 79, men de hade ju London stående under skägget då sa man på bröstet. Och ja, det är naturligtvis så att det finns en djupstat ordentligt förankrad i Iran. Den lär inte tvättas ut i brårasket, helt säkert. Men det man kan säga så här, att när Donald Trump skyller på Iran när det gäller den här attacken på ambassaden i Bagdad, så twittrar han då. Och det är jävla konstigt, eller ja, värt notera i alla fall. Han twittrar en bild med tre stycken granater, raketartillerigranater där då, 107 mm.
Och vänder man på bilden och förstorar upp den då, då ser man ju att det är en engelsk text på den. Varför då liksom? Är det så? Och ja, så kan man ju då titta i andra änden då. Utifrån den frågan kan man ju tänka sig så här. Men, alltså en salvpjäs. Vi snackar en stor lastbil här alltså. Med en låda bak. Med en massa rör i. Det är som på actionfilmer kallas för Stalinorgel liksom sådär. Ja, men de är lite modernare ändå alltså idag. Men hur som helst då så. Men menar de på allvar då att de kör omkring med en sån här jävla lastbil i utkanterna på Bagdad alltså. Och så ställer de sig där på någonstans på någon grupperingsplats där och så skickar de på vad de har i ett eldöppnande då. Och bara det liksom, ljudet från en sån här i verkligheten, den är, jag kan säga så här, det är större än vad många människor faktiskt kan föreställa sig. Det är mer ljud. Och även för någon som har jobbat på nattklubb hela livet så är det anmärkningsvärt största ljudupplevelsen som jag har upplevt utan att ha gått sönder något i huvudet. Men de möttes ju i mitten då, trumhinnorna ungefär, känns det som. Under en utdragen period, så det var lite speciellt. Men hur som helst så är det ju så här att en sån här salvpjäs, det är en ganska stor otymplig situation, eller bil då. Och sen är det ju så här då att i Bagdad och vid den här Green Zone, då kan man säga så här att luftrumsförsvaret där får nog anses vara väl tilltaget, om man säger som så. Faktiskt. Utan att överdriva. Och att de här inte skulle upptäckt den här salpjäsbilen. Va? Hur gick det till liksom? Ja, de här granaterna som Donald Trump twittrade iväg på bilderna, de hade ju engelsk text för säkerhets skull. Det blev inga skadade heller av det här. Och sen har vi ju den lilla detaljen, det som man i allmänt tal kallar för ABEC, betyder artilleribekämpning då. Och att man kan säga så här, med dagens luftrumsförsvar och ABEC-resurser så kan man ju konstatera att ja, de här raketartillerigranaterna, ja, det hade kommit omvändande post per omgående. Det handlar inte om att de har, ja, inte mer än 30 sekunder, inte en chans i hela helvetet ens att de har. Men de här insatserna, det sägs ingenting om dem. Blev det några sådana? Vad hände? Ingenting om det. Han twittrar alltså bilder på raketartillerigranater. Och dessutom kan man lägga till också så här då. Ja, eller om man säger så här, han twittrar bilder på raketartillerigranater, och varför gör han det? Liksom, vad vill han ha sagt? Ja. Och sen har vi då ytterligare en dimension på det här. Det är ju det att den här salvpjäsen skjuter alltså iväg då ett antal sådana här granater. Och om man kan göra en liten sådär grov översättning då av det här, och så ser man pratar om ett verkansområde så här, hur stort en yta alltså, eller bekämpningsområde där. Och för en sån där salpjäs så kan vi väl säga så här, det där är ungefär 150 gånger 150 meter, give or take liksom. Vi behöver inte bry oss om det är 225 eller 178, men vi säger 150 gånger 150. Det är fortfarande rätt så mycket då i närheten av ambassadbyggnaden och sådär, och att de inte skulle lyckas, nej, det är inga skadade som nämns i det här. Det måste man tänka på. Det är liksom en lite större bild egentligen som vi får information om, men som inte folk kanske förstår, eftersom de förstår kanske inte så mycket om det där med artilleri och så att säga, hur det här så att säga effektueras och varför. Utan det blir lite sådär glada hjärtan och sådana saker. Men det här är ju uppenbarligen något helt annat än vad det ser ut. Det är helt säkert. Och ja, jag vet inte. Är det liksom... Det är ju inte omöjligt att förstå det här. Det är faktiskt rätt... Ja, rätt givet. Boris Johnson har fiskat i alla fall på sin slips. Han tillkännager att nu har han en Brexit-deal och ja...
Det retar ju gallfeber på folk naturligtvis. Men som sagt, vi säger ju bara det att Boris vet hur man spelar för att vinna. Det är ingen mer om den saken. Och då har vi då Dr. Fauci igen då. Fuck Fauci liksom, sås det bara någon. Ja, och så är det ju naturligtvis. Så kommer det att bli. Steve Bannon har koll. Naturligtvis. Helt säkert. Och ja, han har väl ljugit en hel del. Och man kan väl säga att herr Tegnell sitter och pratar ekonomi och PCR-test när han åker tåg. Ja, vi får väl se. Och dessutom står det att Tegnell har ikonstatus och var det större media under än vad Greta blev det här året. Ja, man kan ju tänka sig att när hon säger så, då säger man också rätt mycket mer. Typ så. Och de här benådningarna är ju naturligtvis någonting som gnälls om. Och givetvis, de här människorna från Blackwater, sa vi redan förra gången tror jag, de har någonting att säga, opinionsbildningsmässigt. Det är så att de här benådningarna, de kommer följas av någonting. Det är helt säkert. Och det handlar också om opinionsbildning. Vi konstaterar glatt då. Kalldusch för svenska företag, trots avtal. Nähä, vad konstigt. Ja, det var ju konstigt att det påverkar Sverige negativt och speciellt inom vissa segment. Och som man skriver i Dagens Industri då, med krokodiltårarna strilar nedför kinderna, eller sura druvor kanske, jag vet inte. Ja, det är svårt att peka ut en sektor som inte berörs alls, men värst drabbas kanske tjänstehandeln. Mm. Ja, som bygger på att man kan flytta personer och data. Vänta nu här. Ja, ja. Kanske inte all data är lika lätt att flytta från England längre då. Ja, alltså. Jag vet inte om den här liksom underrättelsetjänstbyrån med radio eller med telekom har. Kan den ha någonting med det här att göra? Eller? Eller är det helt omöjligt kanske? Det skulle kunna bli en försvårande omständighet. Eller? Ja, det skulle det väl kunna bli kanske. Och ja, man säger då alltså att igen då, alltså, men värst drabbas kanske tjänstehandel som bygger på att man kan flytta pengar och data. Då måste det vara handel, ja, det kan man ju säga att det är informationshandel. Ja. Och på de två områdena har avtalet inte kommit tillräckligt långt. Alltså det är inte alldeles glasklart att det där är någonting jättebra för det internationella underrättelsetjänstkollektivet. Det är inte alldeles solklart om man säger som så. Och jag tror faktiskt inte att Boris Johnson har missat den detaljen. Jag vet inte mer. Kan jag ha fel här? Så är det ju också naturligtvis. Och naturligtvis, de får fortsätta att tugga ur avföringshinken. Det är lite speciellt. Japans konsumentpriser faller kraftigt. Risk för deflation. Se där, ja, risk också. Jaha. Mm-hmm. Och då kan man vara sarkastisk. Ska man säga om inflation verkligen är en prishöjning, så måste väl ändå deflation vara en prissänkning. Och de faller ju kraftigt. Om de faller kraftigt, är det inte deflation då i sådana fall? Enligt de här jävla tramsiga. Men nu är det inte så. Deflation, det är ett utflöde. Inflation är ett inflöde. Det har ingenting med priser att göra. Det kan ha med priser att göra, men inte per definition. Det här är språkliga glidningar som bankprosan har infört i skallen på människor. De tror att en blöt trottoar är ett regn. Det är det inte. En blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Det är helt olika saker. Helt olika. Och det är samma sak här alltså. En deflation är ett utflöde. Ja.
Det är ingen prissänkning. Nej, det är det inte. Men ja, det är... Ja, det blir bara dummare. Och frågan är alltså i det här. Är det här med flit man gör det här? Spelar man så jävla korkad för att befolkningen ska så att säga ta chansen att komma ikapp? Ja, anyone's best guess, I presume. Shoppingskulden ökar 1 miljon om dagen och det beror alltså inte på tillväxtkraven och den restkostnad som ackumuleras. Det är bara så. Alla kan spara sig rika om betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Det går jättebra. Alltså. Det är inte alls så att om det inte finns några skulder så finns det inga pengar. Det är, så är det inte då. Alltså, utan pengarna finns tydligen ändå. Utan att de är skulder, fast pengar är skulder. Ja, nej, men det är vi nere på nivå nu där det här börjar bli rätt tramsigt skulle jag säga. Och som sagt, juldagen är här och god fortsättning på den här julen till er. Och som sagt, vi är djupt tacksamma för allt ni gör och allt ni bidrar med i form med att ni skaffar nya prenumeranter till YouTube-kanalen bland släkt och vänner, att ni stöder oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och deltar i diskussioner och debatter på Facebook-sidor och andra forum. Det är jättebra. Och med det så får vi väl avvakta och se vad som händer, för det gör det. Helt säkert. Det blir spännande dygn. De mest spännande hittills. Helt säkert. Och så återkommer väl vi då. Blir väl då måndag antar jag. Hoppas jag på i alla fall. Att det blir. Okej, med det då. God jul på er.